Ett. Två. Kör. Starten har gått lopp två. Alla felfria så här långt. Tre Riverappa snabbast den första biten tar ledningen före två Knallhatten från tillägg sju Solo Lynet. Rickard Skoglund på offensiven. Snabba ut också åtta Drängens Pöjk och nio Nygårds Josefin. Det var galopp för tio Hibo Viking. Galopp nu också mitt i fältet för sex Rönnings Eld. Hamnat bra på det har 15 Åsa Faxen. Favoriten är som tvåa strax trea i andra spår. Leder gör 7 Solo Lynet på väg upp för passering 500 meter. Kom dit på 36,7. Ja, något snabbare egentligen. 35 kanske han stod i med 20 meters tillägg. Har nu fått 9 Nygårds Josefin snett utvändigt. I rygg på ledaren 3 Riverappa. Andra par utvändigt 8 Drängens Pöjk. Trea i andra spår sen 15 Åsa Faxen. Bakom den 5 Vardofjäll Svarten. Invändigt där också 12 Espe Vilde. Med där bakom 10 Hibo Viking avslutar på innern gör 6 Rönnings Eld. Så är 15 Åsa Faxen på gång via tredje spår. Nerifrån kön försöker också 14 Björn Ivar. Galopp var det för 13 Tangens Lilja. Nej, det var det inte. Det var 11 Kansvea. 1000 meter, 36,4. Påminner om att det har gått lite fortare ändå. Tiden klockad på en tilläggshäst. Ut på slutrundan, 7 Solo Lynet, 15 Åsa Faxen. De följs av 3 Riverappa, 9 Nygårds Josefin. Liten lucka på innerspåret sen till 2 Knallhatten. På gång via tredje nu, 8 Drängens Pöjk. Har med sig 11 Kansvea, med där bakom också 12 Espe Vilde. Djupt ner i kön provar han igen, 14 Björn Ivar nu via tredje. Har lite problem att riktigt få till det. Ledaren utsätts för viss press nu. 7 Solo Lynet som försöker att ta emot 15 Åsa Faxen. 8 Drängens Pöjk fortsätter vidare där nere i tredje spår. Bakom den 11 Kansvea. På gång via fjärde spår, 14 Björn Ivar. 3 Riverappa har fått ett fint lopp på innern. Försöker väl att komma i närkontakt med tätduon igen. Mellanhästar 9 Nygårds Josefin. 8 Drängens Pöjk vidare via tredje. Längre ut 14 Björn Ivar. Men där framme 7 Solo Lynet. 15 Åsa Faxen. Luckan ser ut att komma för 3 Riverappa. Solo Lynet, Åsa Faxen. Drängens Pöjk har gjort det bra. Håller farten fint, grepp i andra spår för 15 Åsa Faxen. 7 Solo Lynet stretar emot den sista biten. 7 eller 15, det blir 15 Åsa Faxen. Diskvalificerad häst nummer 9, Nygårds Josefin med Jan-Olof Persson.
Resultat, andra loppet, Släktenbergs åkersmånadsdäck och Svensk Transports kapotserie. Här vann nummer 15, Åsa Faxen och Ulf Olsson på tiden 31,3. Hästen tränas av Robert Skoglund, ägd av Axon Bygg AB, Renström och Borg. Uppfödare Ola Martin Åsen från Norge, Åsa Faxen. Två var nummer 7, Sululinnet och trea var nummer 3, Rivrappa. 15, 7, 3. Kul med hästägare så här dag, så vi håller på att organisera lite grann här. Han är inte helt kanske lätt att stanna med, och en del ägare kanske inte har varit med så mycket i prisutdelningar, men det kommer säkert att bli fler gånger med 15 Åsa Faxen, helbror med Åsa Järven som är en riktig kanon i Norge som har väl singst och slutat tävla. Jag är nöjd med honom idag. Ja, vad tycker du? Han är inte helt att lita på än, men det blir ju nog bättre och bättre, och han har bra kapacitet och lite pengar på sig, så att det bör räcka mitt. Avgjorde han säkert, fick du hålla i? Ja, men alltså, jag vill köra på säkerhet. Jag tänkte köra felfritt så har han en god chans att vinna, så att jag vill inte göra något förhastat. Kör hårt.